Anahuelo. Right for three. Hallå. Idag ska vi faktiskt på en bilträff. Jag tänkte vi testar att åka på en bilträff och så får jag känna vad jag tycker. Hur länge vi åker vara. Det är rätt så nära, det är på hemmaplan. Det är Vislanda Motorshow. Det ska faktiskt bli spännande att åka på den, för det här har tydligen varit en träff som varit jättestor på 80-talet. Så vi ska åka dit, kolla läget. Bilen är tvättad och avtorkad och blänker. Jag ska bara lägga på Autoglym High Performance Tire Gel. Jävla bra grejer. Blänkar som fan på däcken efter den. Så den ska vi lägga på och sen kör vi. Så vi ses i Vislanda sen. Nu är vi på Vislanda. Vi har fått sån här fin utställare. Oh, vad vi ska vinna priser nu. Nej fan. Är det du som är Batman? Ja, i smyg. Nu kan jag fråga på kameran med du. Hur är den att köra? Du som inte är bergen, nu kan du svara liksom... Vänta lite. Jo, men det går fint. Den går bra. Det märks inte. Nej, det är rätt kul. Så det är bara tuffa på. Det är bara att köra. Ja, fan vad nice. Ja, det är trevligt. Ja, kul. Det är nästan så det blir godkänt ju. Går det bra eller? Jobba på. Får jag göra bättre klibbe för helvete? Nej, men det är när de har legat i värmen. Satan. Kolla här. Det är svensk bikutör. Det är så det ska se ut. Det står ju för något bra. Ja, jag menar det. Det blir bra då. Det var snyggt. Men har du haft den mattsvarta borden innan? Ja. Jonas, han har byggt nytt. Jävla dörrar. Vad gör du? Så kan man med här. Hey, Summer. What do you think about your old car? What do you think about the new color? Do you miss it? Jävla glitter. Ja, det var lite glittrigt. Ja. Vi sänker lite Angelica bara, sen jävlar. BMW M2, alltså de är så jävla feta. Så breda och kompakta, original. Riktigt coola är de. Och den låter nu riktigt mysigt med, tror jag. Ser man starta upp sen. Hej! Tja! Varför körde du sönder bilen när du börnar? För att det går inte att stå still på de jävla plattorna. Är det så illa? Ja. Men du ska börna mer sen? Ja. Detta var ju bara ett test. Det är bra, vi måste filma sen. Jag har 6 nya däck med mig också. Ja, det är bra. Jag har en liten hemmason här som ska fram och köra. Lukas Hansson räcker också. Och tillhör så vittarna mot ett nu. Jag åker Krutan Svensson med ordningsman inne i pitten. Lukas Hansson! Rattar lite grann här.
De här lirarna är inte rädda för att göra lite show, den saken är säker. Eller sätta grejerna på spel. Ingenstans här. Vi behöver lite räta här så vi får lite fart på Sunhula. Här kan vi ta sig till en rörd på det. Vi har säkrat Rune bak till också. Vi får lite sånt. Är det däck eller kopplingen som ryk? Anton, det var bara för att få mer rök. Du kan köra hur mycket tid som helst, Anton. Ja, jag måste bara fixa kylarslangen. Det blir mer rök när du skjuter kylar. Ja, men det är nice. Men jävlar, ska vi gå och spränga motorer? Vem vinner nu då, Patrik? Jag tror Volvo gör det. Volvo? Ja. Vad tror ni? Volvo eller Saab? Utan olja, utan vatten. Vi kan få stå här en timme nu. Ja, det är ju inte omöjligt. Jag tror Saab ryker rätt så fort faktiskt. Ja, vi får jag se. Jag tror växellådan ryker snabbare än vad motorn gör på det. Det, ja, det. Fast de ska väl inte... Det är ingen drivning en gång. De ska bara stå på neutral varv, väl? Ja, är det så? Ja, jag tror det. Ja, vi får se. Det ska börja nu någon gång i alla fall. Se, här har vi dem. Ja, vad fan.
kommer med. Mackan ska se ut så. Han måste ha en sån hund på panelen. Ja, en hund. Ja, det måste vi. Mackan, du måste ha hund på instrumentbrädan då. Så vet du. Ja, den ser fin ut. Så är det på...
Jävla picknick och grejer med. Fräckt. Ja, en hund har han bak mig. Ja, den var fin. Är det denna som är vinnaren på allt sen? Ja. Riktigt prisvinnare. Ja, jag ser det. Ja, ni har lagt ner mycket jobb på den. Ja. Hammarlack. Och så penslat på elflammarna. Ja. Det är jävligt porrigt. Fint. Ja, det är grant. Ja, riktigt grant. Knappt inga underbarn sen. Nej, det är lite dåligt där det. Ja, jag uppdaterade lite där. Ja, det får göra. Ja, jag röstar på den. Ja, det är bra. Tack så du Vi börjar med den första mannen Lukas här. Vad tycker ni om hans show? Får vi höra? Decibel mitt går vit upp. Jajamän. Nästa man, Anton. Woo!
kan slå ungefär cirkus. Ja, nästa man, jag har en liten skit i Volvo, var det lite nyare här, men det rök som attan. Stort grattis till det här. Vad tycker publiken om den? Och så hade vi han mannen som var så svårfångad. Denny med den, ja, den sketna mustangen. Får vi höra vad ni tycker? Jag tror att vi har ett resultat. Och det är så här, mina herrar. Jag får tacka för fyran och trean här. Ni har gjort en kanonbra show, definitivt. Vi kommer skicka er ett litet pris i efterskott här, bara för att det gjorde sån attans bra show allihopa. Så, tack så mycket Lukas för fantastisk show. Och tack Daniel. Jättefin show och dig också. Och ni har två små pokaler som kommer skickas till er småningom. Ett stora applåd för grabbarna här. Ja, då ska det koras. Vislanda Motorshows Burnout-mästare. Vi har en runner-up, som det så fint heter i Drag Racing-kretsar. Och vi har en vinnare. Och våran runner-up kommer jag till Denny Mustang. Gratulerar! Och han ska ha ett litet pris. Han ska få ett litet pris här. En första pokal för lilla 20 år från Vislanda Motorshow. Till Danderfors runner-up på Burnout. Gratulerar! Ja! Och då har vi bara ett första pris kvar. Grattis Anton, du har slitit hela dagen här. Vad är det? Vi stannar mot oss på en avmästare. Anton är en BMW med mässa motör. Gratulerar! Och Anton får fullt en motör. Ett nya däck kan man behöva. Vi tackar lärarna för en utmärkt kväll. Och välkomna tillbaka nästa år. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're